Jag heter Carl-Johan Moberg och jag är skogsarbetare. Virkesbörsen är en digital marknadsplats, likt ett Blocket fast för virke. Här kan du som markägare sälja virke och som virkesköpare köpa virket. Enkelt och transparent. Ja, men vi vill förändra branschen att det ska vara enkelt och roligt att äga skog. Och du ska kunna sitta på distans och ha full koll både på skogen rent geografiskt men även ha full koll på vilka värden som finns där. När jag träffade eller sprang på virkesbörsen så såg jag att det här är ju en tjänst, en produkt som verkligen är tiden. Någonting som vi behöver ha inom skogsindustrin, hänga med den övriga utvecklingen i samhället. Och då var det för lockande att inte då ta ett avsteg från den här karriärstegen som jag hade då med en tydlig chefskap inom ett annat skogsbolag till att göra det här. Min roll på virkesbörsen är väldigt varierande, precis som det är på ett litet företag. Jag jobbar med skogsägarkontakter, köparkontakter och med överlag marknadsfrågor. Fem snabba till en skogsarbetare. Behöver man ha skor med stålhättor? Absolut inte på kontoret. Behöver du ha eget stormkök? Nej. Äter man bara mackor till lunch? Helst inte. Behöver man ha egen motorsåg? Nej. Ser du mycket djur? Mer på den stora eldvandringen än i skogen idag, tror jag. Skogen. Sveriges största arbetsplats. Välkommen till SLU.